Jag heter Lisbeth Larsson och jag är 43 år och jag spelar badminton. Badmintonsal. Lisbeth, ljusbrun page, lugg, rundade glasögon, rullstol, blå t-shirt, svarta träningstights. Skrattar med sin motspelare medan de skjuter bollar över nätet. Jag började med det i våras så jag är ganska ny på det men tycker att det är väldigt kul. Jag testade på det och tyckte att det var väldigt kul och sen var det en väldigt inspirerande ledare som brann väldigt mycket för badminton. Första passet så fastnade jag ganska direkt för badminton och tyckte att det var kul att träffa andra i liknande situation och så också, som mig själv. Tidigare så har jag tyckt att träning varit ett nödvändigt ont, men nu ser jag fram emot träningarna att träffa mina kompisar som jag tränar tillsammans med och känna att det gör bra för kroppen att röra på sig. För er som inte har varit med och testat till exempel badminton så skulle jag verkligen rekommendera det. Den gemenskapen som finns där och det tillfället att röra på sig och ha roligt tillsammans med andra. Fångar bollen med sitt racket, följer den med blicken, kastar huvudet bakåt, munnen som ett O. Parami i vita bokstäver av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.